välkomna till Linsesklanen. Idag är det mitt i vintern typ. Det är ganska bra väder för att skata. Jag tänkte skata lite och jag tänker lära mig lillebror skata också. För jag har ju en till bräda så han kan ju också börja lära sig skata. Likea och prenumerera och allt det där. Så följ med! Kolla här! Nu blir det lite oväsen här i tunneln. Alla skejtare! Alltså. Oh yeah, I got this cool shit! Scooter kid! Oh, I'm the scooter boy! The best scooter boy! Skaters! Går det bra att skejta här? Är det lite blött? Kör då. Kan jag göra någon? Ja. Oj. Det är snart kört ett helt varv. Det är svinhalt här. Halt. Fett halt. Nej. Du ramlar om du gör sådär, Kristian. Du måste lära känna dig för. Jag vet, jag har skjutit det. Åk ner. Kristian vill åka ner så här. Det ser ju enklare ut. Går det bra för dig? Jag vill skata dig nu. Ska jag droppa här nu? Om du vill. Du kan. Du har ingen hjälm på dig. Oj, just det. Jag har ingen hjälm på dig. Hjälm på. Någon är inne och följer vår kanal när jag berättar dem. Famlar du? Fick jag inte med det? Så jag håller Kingston. Kör då. Så där ska det se ut. Den gick. Ja, man, jag ska lära Kingston att göra ollie idag. Så vi får se hur det går. Yeah! Ska putta på dig lite? Nej. Jo, ta lite fart. Stå på brädan då. Det är sten. Det blir som när man åker på sten. Jag vill testa att göra roll på min gamla bräda. Den är hal ju. Hal? Själva brädan är hal. Kristoff, kan du droppa mig tippa från det här? Pappa, kolla! Nu ska jag kolla på Kingston när han åker kickbike. Det gick! Bra! She said a nice little place. Yeah.
Är det farligt att skata? Har du gjort illa dig? Vart då? Vart? Där. Det ser inte ut att ha så ont. Ser lite glad ut nästan. Jag ska skaffa balans och glida, va? Ställ en fot på och putta dig på med den andra foten på marken. Titta hur de andra gör. Full speed. Yeah! Akta på dig. Ja, akta på dig, Kristian. Jag vill inte döda dig. Läcker ni följa jag om? Spritfirevax. Ja, åk på kol du. Yes. Trixen blir mer och mer avancerade för varje dag. Ska vi se hur det går här? Yes. Ja, du är så nära. Nära? Det är lite jobbigt att skata nu för att det var så blött och grejer. Men det var fortfarande... Då. Så här håller man en skateboard. Nej, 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 nej. Håll ordentligt nu. Det är pinsamt. Fattar du det? Han är värsta posen. Han Santa Cruz-jacka. Och sen håller han värsta målgräven här. Och sen skater han inte ens. Lilla äkel. Ja. Men det var ganska... Alltså det var ju jävligt kul att skriva. Olle då, sätt Olle. Sätt en Olle. Sätt en Olle. Det var kul. Vi ses i nästa avsnitt eller video eller vad man nu ska säga. Like och prenumerera och allt sånt där. Så ses vi i nästa video. Kommer du möta med gubbar på vägen också? Kolla märket va, seger idag. Det här blir seger, är bandet på gång? Jajamän. Stötte på Jeppe här på vägen vet du. Ja, nu är jag. Han kan inte skata han inte, nej. Som jag. Du kan åka lite. Alltså jag ska göra match nu. Fan du kommer göra illa dig Jeppe. Ja, det är grymt. Nej jag vågar inte.